Kan vi få in en liten botten idag? Det får vi se. Jag tänkte att jag skulle lägga ut lite film här på hur jag kommer agera idag. Och om vi kollar in om X30 här då. Här är ju gårdagens. Och säljare tryckte ju på. Men det stannar precis på den här filmnivån som jag pratade om. Och det går ihop med de topparna där. Och direkt kommer ju köpare in och tryckte upp priset. Och min tanke är nu om att det blir grönt, en grön dagen då. Så vid stängningen så kommer jag köpa en position såklart för uppgång. Därför har jag satt en köpsignal här då. Och då blir det grönt i line charge här. Då går det ihop med den botten där. Och då blir det en ny köpsignal för mig i alla fall. Men det är det. Inget är 100, kom ihåg det. Sen är det. Det är lite 22 och 23. Och sånt där. Det är 23 där. Och det finns mer runt 20. Ja, säg det är också 23. 23. Jag tror att det är den. För det är också MA 50 går ju också här. Det har ju varit som stöd här. Jag kommer agera på det igen, att det är stöd igen. För trenden är uppåt. Och vad är det som kan triggas då? Jo, det är ju Yellen idag. Jag kan tänka mig att hon kommer säga något positivt om marknaden tycker att det är okej och det blir en sväng uppåt. Sen är det ECB här för Europa. Utförsäljning av hus för USA. Men jag tror på att det här kan trigga en liten uppgång nu då. Och så för mig så blir det en ny köpsignal om det blir så. Och alla tar ju beslut själva. Det här är ju ingen köprekommendation utan det är vad jag kommer att agera på. Så får vi se om det går i mål igen nu då. Och nämnde lite om för ett tag sedan. När vi kika. Så 16-20 är target. Så här, vi sätter ut. För då är det infinner lite vid gapet här. Men 1621 är ju en FIB-nivå. Eller gangnivå heter det. Men nu vet ni hur jag kommer att agera. Så får vi en grön dag. Då tycker jag typ att vi kan slå på en position. För uppgång såklart. Ja, men det har valt en snabb uppdatering. Vi får se. Det visar lite rött just nu här. Men vi stängde ju på 1562. Och det ligger på 1563 ungefär cirkus. Det öppnar ju i natt på 15.64, därför är det rött nu då. Och Russell är ju grönt.
Sen gick ju USA plus igår 0,19. Så jag kan tänka mig att det blir en liten vändning idag så. Yes. Ja, men vi hörs imorgon på fredag. Då får vi se om det har gått vägen. Hej svejs!